Värdetabellen och grafen beskriver samma funktion. Rita av och fyll i värdetabellen med hjälp av grafen. Så när x är 0, då pratar vi om den här punkten. Så det är negativ 1. När y är 2, då pratar vi om den här punkten. Så har vi x är 6. När y är 0, då pratar vi om den här punkten. Så har vi 2. Och när 4 är x, då pratar vi om den här punkten. Då y är 1. Sen jag missade negativ 3 där. Så om jag skulle fortsätta den här, alltså ungefär så. Och då tar jag ett steg nere, som ni ser där, och två steg till vänster. Så ett steg nere, två steg till vänster. Så har jag negativ 4. Så har jag negativ 3. Alltså min e. Där är det, negativ 3. Och sen negativ 4.